Nu ska det inte handla om Dr. Mikael, för det kommer senare. Och det ska inte handla om hur vi hanterar våra utbrunna värmeljus. Det ska inte heller handla om turbanmode. Det ska vi också prata om senare. Nu står vi här och använder ordet inte ganska mycket. Och det är vi svenskar ganska bra på att göra. Vi formulerar oss ofta felvänt. Och det är negativt att använda det negativt klingande ordet inte. Hur vet vi det här? Jo, vi har fått lära oss detta av Fexeus, herrn som har koll på allt när det gäller språk och särskilt sånt som vi förmedlar med kroppen. God morgon och välkommen hit. God morgon. Men är det verkligen så, jag måste bara börja med det, att vi i Sverige använder oss av ordet inte mer än vad andra gör i resten av världen? Nej, det skulle jag nog inte säga. Inte. Nej. Det är svårt att låta bli. Men, utan jag tror det är snarare så här att beroende på hur den språkliga konstruktionen ser ut på ett visst språk så kanske det är lättare eller svårare att stoppa in det. Vi har väldigt lätt för att göra det. Det engelska språket det kanske är så att de som kommer från samma språkstam har lika rätt för det. Men det är absolut inte ett rent svenskt fenomen. Nej. Det är det inte. Men vi är väldigt bra på det. Och nu låter det som att vadå får man inte använda ordet inte. Men det får man ju. Det finns ju väldigt bra ställen där man behöver använda ordet inte. Problemet är att vi gör det alldeles för ofta. Och då skapar vi många gånger precis den motsatta effekten än vad vi var ute efter. Ge oss ett exempel så att vi förstår. Ja. Så här. Om jag säger en mening till dig med ordet inte så måste du först förstå det andra jag sa innan du kan förstå ordet inte. Om jag säger tänk inte på en blå isbjörn. Då måste din hjärna först förstå att den vet vad en blå isbjörn är och sen, just det var inte. Och då har jag redan gett dig en bild i huvudet som jag kanske inte alls vill att du skulle ha där. Faktum är att det var tvärtom. Jag vill att du inte skulle göra det. Och så här ger vi folk bilder i huvudet hela tiden som är tvärtom mot det vi vill uppnå. Vi säger till exempel, du behöver inte oroa dig. Det första man tänker då är, kan jag oroa mig kanske? Och det bästa sättet för att få någon att gå vilse det är att säga att det är inte svårt att hitta. Du går så här. Det håller jag med om. Ja. Det är det värsta jag vet. Och säger man till barn, gunga inte på stolen. Ja, då måste de ju först förstå vad det är gunga på stolen innan de kan komma på inte. Säger det tillräckligt många gånger. Och det räcker med att de ser stoljäveln och så kommer de på gunga. Men du måste backa bandet. Tänk inte på en blå elefant. Då kan man ju istället säga, tänk på ett rosa lejon. Exakt. Ja. Och det är precis... Men gunga inte på stolen. Om de sitter och gungar, vad ska man säga? Sitt still på stolen, eller man kan säga sitt still. För nu är du inne på något annat väldigt bra. Eller du är inne på två saker samtidigt faktiskt. Och det ena är att det är väldigt svårt att inte göra någonting. Om man säger gör inte så här, det är väldigt svårt att bara låta bli. Det enda man kan göra är att styra om energin att göra någonting annat. Så istället berätta vilket beteende du önskar. Sitt still, sitt med fötterna på golvet eller vad det än är. Och det kan man ta med sig i allt. Du sa ju tänk på en rosa elefant för det är den bilden jag vill ge. Tyvärr är det väldigt sällan vi uttrycker oss så, men det är så vi borde prata. I termer av vad det är vi vill ha, hur vi önskar att någonting ska vara. Men vi gör inte det. Men vad spelar det för roll? Alla fattar ju. Men så här är det. Att om vi har möjlighet så håller vi med andra. Om vi kan så följer vi bara med. Och då spelar det här enormt stor roll. Jag träffade en tjej som heter Josefin. Hon tycker det är lite jobbigt att be om saker. Så att jag skickade ut henne på stan och uppgiften var att köpa en kaffe och samtidigt fråga om hon kunde få en bit choklad gratis men som egentligen kostade pengar. Och här började det här spela enormt stor roll. Vi gjorde det här nämligen i 2 olika versioner. Lyssna noga på vad hon säger. Vi kollar på första vändan vi var ute och lyssna på vad hon säger. Du, jag skulle inte kunna få en sån här chokladbit bara. Vad sa du? Jag skulle inte kunna få en sån chokladbit. En sån? Ja. Det kostar 5 kronor, tyvärr. Okej, tack. Hej. Tack. Du kan inte bjuda på en sån här god chokladbit ändå då? Är det så? Okej, tack snälla. Hej. Hur tyckte ni det gick för henne? Men jag tänker så här, men den kostar ju 5 kronor. Men jag tänkte att hon var defensiv. Hon visste att hon Men tyckte ni att det gick bra eller dåligt? Nej, men det gick dåligt. Hon fick ingen choklad. Nej, det går jättebra. De håller ju med henne. Jag kan inte få en chokladbit. Nej, det kan du inte få. De ger henne precis det hon ber om. De håller ju bara med. Kolla nu vad som händer om hon säger samma sak. Men istället för att säga vad hon inte vill ha, säger vad hon vill ha. Okej. Kollar vi på det igen. Ja, tack. Det tar jag. Kan jag få en sån här chokladbit här? Vad snällt. De är så goda. Kan jag få nästa? En latte. Ska jag få en sån här chokladbit till, eller? Ja, självklart. Ja, vad snällt. Perfekt. Tack. Kan jag nästa? Ja,
ha en latte, liten. En liten latte? Att ta med. Ja, absolut. Visst bjuder du på sån här till kaffet? Ja, tack snälla. Ja, och tack för chokladen, jätteschysst. Jag behövde den extra mycket idag. Personalen håller med henne båda gångerna. Frågan är bara, vad är det egentligen hon ber om? Fast jag tycker, får jag bara få, det känns som att de har att hon sätter handbojor på personalen, att de kan inte säga nej. Får jag en sån här chokladbit till? Det skulle ju kännas småaktigt av dem att säga nej. Det får Och det är det jag menar, vi har överlag lätt att hålla med. Men när hon ger dem möjligheten att säga nej, genom att säga jag får inte. Nej, det får du inte. Eller hur? Problemet är att det är så vi oftast uttrycker oss. Fast får jag säga en liten så här, bara en sån. Om jag ska få en choklad, jag vill ha en chokladbit av dig. Och så säger jag så här, du skulle inte kunna tänka dig att ge mig en liten chokladbit. Så känns det som att man liksom förmildrar det lite grann. Som att det blir lite snällare än bara, kan du ge mig en liten chokladbit? Och det är ju därför vi säger det. Därför att vi tar väldigt liten risk om vi säger så. Bara, men jag förmodar att det här säkert inte går, men jag frågar ändå. Ja, just det, man tar en mindre risk. Det kände jag. Man blir säkrare. Och problemet är att det också ökar chansen att du får ett nej. Och dessutom är det så här att folk som vågar ta den där risken, folk som inte säger nästa kille ska inte bli som den förra, utan folk som säger nästa förhållande ska vara så här. Folk som berättar vad de vill och önskar. De människorna är de vi karaktäriserar som karismatiska, framåt. Vi vill hänga med dem, för vi tycker de är lite mer spännande än de där som bara berättar hur det inte ska vara. Skulle du kunna peta in det här i en lönediskussion med chefen på något sätt? För där fattar jag, men Henrik, du är min chef, jag kan inte få lite högre lön, va? Ja, det är ju jättekorkat att säga. Nej, det kan du inte få. Alltså. Men vad ska jag använda där istället då? Ja, alltså lönediskussion känns som det kanske är ett tema vi ska spara till en annan. Ja, men jag tänkte att man kunde peta in den där. Ja. Man fick en chokladbit. Men då ska du ju säga så här... Du värdesätter mitt arbete så här mycket. Ja, det gör jag. Bra. Men nu då mitt vill jag arbete ha det här. lön. Ja, just det, då vill jag. Ja, men det kan man kan använda vill. Absolut. Ja. Men jag tror att det är också feghet, för att det är mycket att säga inte eller att säga nej. Det låter lite som att man har tänkt efter. Man gör lite motstånd ändå. Men egentligen är det enklaste vi kan göra. Vi tar någonting någon annan har gjort och säger bara inte. Det där gillar jag inte. Kräver egentligen ingenting av dig. Men det låter som du tänkte efter. Sanningen är att det är mycket svårare och modigare att säga det där tycker jag. För att grejen är den att smällen blir så mycket hårdare. Om man säger så här, skulle jag kunna få en chokladbit? Nej. Men, alltså, då gör det mycket mer ont, det blir mycket mer besvärligt, det blir mycket mer... Absolut. Det blir en obekväm situation. Men chansen är också mycket lägre att den smällen inträffar. Ja, men jag fattar. Hur ska man träna sig till det här beteendet då, tycker du? Ja, igen, jag tycker ju inte att man ska ta bort ordet inte. Därför att det finns ju där av en anledning, vi behöver det. Men man kan tänka på det. Och det viktigaste som jag försöker göra hela tiden, är att hela tiden försöka tänka, vad är det jag vill ha egentligen? Vad är det jag önskar? Om jag vill ändra min sons beteende, men till vad? Vart är det jag vill ta det här? Istället för att tala om vad är det jag vill bromsa. Istället för att säga, men sitt inte så där. Kan du göra det här? Och om vi använder sonen, eller barnen då för den skullen, att jobba med i den här frågan, att lära sig som förälder. Vilka ögonblick och vilka stunder passar bra att använda det här? Varje gång det inträffar något, ett beteende kanske, som du inte tycker är önskvärt och som du vill förändra. Istället för att påpeka vad som inte är önskvärt, berätta vad du vill ha istället. Men du, det där tillämpar man ju. När barnen säger så här, jag vill inte, då brukar jag alltid svara, nähä, vad vill du då? Bra! Jättebra! För då måste de ju själva formulera det och då kan man ju liksom komma runt det. Men jag har ju inte tänkt på att det är för att inte använda inte, utan jag har ju mer tänkt på att det men funkar bättre. Men då tränar du dem i det här sättet att tänka, vilket kommer vara dem otroligt mycket till gagn sen när de blir äldre. Bra! Ja, men på ditt exempel var ju extremt tydligt och bra, tycker jag. Ja.